hur tung är den här förlusten? Nej, tråkigt såklart. Tråkigt såklart. Det blir inget snack om saken, så vi får acceptera att de har ett bättre lag helt enkelt. Hur upplevde du matchen och spelet från er sida? Ja, jag tyckte vi började bra i 10 minuter ungefär. Sen har vi det jobbigt. Det är synd att vi släpper in målen under den där jobbiga perioden också. Då måste vi försöka lyfta positionerna lite, och framförallt i andra halvlek, och då öppnar vi upp oss och kan inte riktigt spela det försvarsspelet som vi vill spela, och blottar oss lite väl mycket och släpper tyvärr 2 bollar i andra också. Så det blir kämpigt med de 2 målen vi släppte in där när vi har den där jobbiga perioden. Hade vi kunnat stått emot det här och lite längre, så tror jag tiden hade talat för oss. Men de var bättre än oss idag, så är det. Det är ett av allsvenskans topplag som ni ställs mot här idag. Och dina spelare var inne på det tidigare också, att det här är det tuffaste motståndet som ni har stött på här i cupen. På vilket sätt tycker du det märktes på ert spel? Ja, det är klart att det märks, och framförallt här på bortaplan. De är starka här och hamnar i underläge så där som vi gjorde. Som jag sa så börjar vi bra. Vi har en jättechans att göra mål där tidigt. Så vi hade behövt få ett hål på dem där och inte släppt in de här bollarna under den där jobbiga perioden. Men det är såklart ett jätteduktigt lag. De har kvalitetsspelare på alla positioner och det ser man också idag. Så det är bara att acceptera och önska lycka till i fortsättningen. Vi önskar dig lycka till så mycket i Superettan. Vi kommer förstås hålla ett öga på er där också.